kommer fram till video nummer 4 som handlar om exponenter och potenser. I den här videon så tänkte jag berätta om en regel för upphöjt med eller upphöjt till. Jag är inte helt säker på hur man säger där. Om du har en potens 2 upphöjt med A till exempel och sen tar du upphöjt, allt där upphöjt med 3. Då får du A upphöjt med 2 gånger 3. Då ska du multiplicera den exponenten här med exponenten här uppe. Och då kan man fråga sig varför det är så. Nu ska jag testa och visa er. Nu ska vi se. Nu tänker jag ta x från början. Jag tänker att visa med siffror. Om vi har x upphöjt med. Vi tar här faktiskt. X upphöjt med 2. Vet du vad? Jag kan faktiskt ta a. Eftersom jag har där, a där uppe. A upphöjt med 2. Tar allt det här. Upphöjt med 3. Det är smart att ha sådana här parenteser. För annars får vi faktiskt en annan grej. Kanske jag nämner sen. Då betyder det, vad då? Det betyder att vi har A upphöjt med 2 multiplicerat med sig själv 3 gånger. Det här, att vi tar någonting upphöjt med betyder att vi multiplicerar med sig själv så många gånger. Så vi ska ta det här, A upphöjt med 2 multiplicera med sig själv 3 gånger. Så vi har A upphöjt med 2 gånger A upphöjt med 2 gånger A upphöjt med 2. Och det här vet vi helt plötsligt hur vi ska räkna ut. Nu har vi två potenser gånger varandra och vi har samma bas. Vilket vi har här då. Så lägger vi ihop exponenterna. Så de här två första, de skulle bli, om vi multiplicerar ihop dem, A upphöjt med 4. Det vet vi sen gammalt. Ska se om jag kan knuffa tillbaka det. Och sen har vi A upphöjt med 4 gånger A upphöjt med 2. Då lägger vi ihop dem igen. Då har vi A upphöjt med 6. Och det här är inte helt konstigt då. Det blir A upphöjt med 2 plus 2 plus 2. Vi har så många tvåor här som vi har exponent här uppe, den sista exponenten. Det här är egentligen då A upphöjt med 2 gånger 3. Som blir A upphöjt med 6. Där satt den. Och det här är ganska trevligt ibland. Det är ganska sällan man träffar på sådana här uttryck. Det händer ibland. Ganska ofta är det att man har kanske bråktalare eller något sånt här istället. Men det återkommer vi till i en annan video. Ska se. Kan ju se vad som hade hänt om vi hade tagit A upphöjt med 2 upphöjt med 3 på det här viset. Då säger räknereglerna att vi ska börja med exponenter. Det här är ganska märkligt uttryck egentligen. Men vi ska börja med exponenter. Och sen tar vi multiplikation och sen tar vi plus och minus. Alltid först ska man börja med parenteser förstås. Men här har vi inga parenteser. När man börjar med exponenter kan man fråga sig vilken av de här exponenterna man ska börja med. Då är det den översta man ska börja med. Så det här är samma sak som A upphöjt med 2 upphöjt med 3. Och 2 upphöjt med 3, det är 2 gånger 2 gånger 2. 2 gånger 2 gånger 2. För det här blir liksom en sorts parentes här. Så jag kan ta det gult. Som en parentes här. Sådär. Om vi inte har någon parentes runt A upphöjt med 2 så är det de här vi ska börja med liksom. Och det här blir samma sak som A upphöjt med 8 om jag inte räknat helt fel. Och det blir en helt annan sak. Kan vi skriva här. Helt olika. Kan vi kalla det här. Nu kommer Katarina här. Helt olika. Det är min kollega här på Nacka gymnasium. På sommarskolan. Helt olika. Så det spelar roll om vi sätter en parentes här eller inte. Och oftast när du får de här givna till, för det kommer vara oftast, så har du parenteser runt om så du behöver inte tänka på det. Men när du har en potens upphöjt med någonting så ska du multiplicera de här två exponenterna med varandra. Och det är det. Vi ses i nästa video. Ha det bra!